själva, gå inte efter den som skriker högst just nu, är det jag. Bestäm själva, tänk vad fan det här är någonting. Är det här bra? Nej, det är skit. Du har rätt. Håll fast vid det. Släpp den här lärmaren, va? Bara för att jag går på ett enkelt offer så går ni på som några jävla rabieshundar. Fan, väx upp. Herregud. Det är så jävla förbannat. Hur gamla är ni egentligen? 12. 13. När jag var 12 år så var jag en mobbad liten skit. Och jag flydde iväg. Jag flydde iväg till mitt eget lilla land som var inuti mig. Och jag lärde mig en massa bortslösade saker. Och jag åkte runt och tjänade alldeles för mycket pengar. Jag blev rik och jag har varit överallt. Och jag har haft ett sånt där liv som folk liksom säger. Åh, det var fantastiskt. Har du varit på Korsika? Vi har alltid velat åka dit. Nej, men har du turnerat i Afrika? Australien, det är så varmt där. Oj, vad fantastiskt. Du är så lyckad. Jag har sett 1 miljon jäkla flygplatser och suttit och killat min navel och undrat hur det ska gå på kvällen. Jag tror inte det handlar om att resa. Nu får du hålla käften. Vad är det med dig? Är det en ADHD? Men jag förstår dig, för jag är likadan. Jag tror inte det spelar någon roll hur många varv man åker runt jorden. Och det här är ingen jävla skitdikt som sitter och fnissar åt. Det här säger jag nu. Jag vet att dikterna är dåliga. Du kan sitta och peka på mig. Jag har precis börjat skriva dem. Jag kan nog knappt utan det. Jag vill berätta någonting som betyder något. Vad betyder det här? Vi har 5 minuter. Fem minuter av visdom. Ni kan inte, jag bara får det här ur mig för att jag vill känna mig levande. Jag vill vinna det här. Men jag...